Oh, yes, but No, es ko jau vas nē. Jā, ko ir tā? Ko ir tā? Kör! Eller hur? Jag går nu då. Res på dig, unge. Fuskis. Och så reser du på dig där. Vad sjunker? Ja. Res på dig då. Nu då? Jag får gå ner där. Rulla ner. Är du dum eller? Nej, jag inte. Att det finns så mycket snö i Sverige. Ja, men det gör det så då. Ja. Ja. Men Ryan, kolla. Jag kan dra ut sikten. Ja, gå då, gå då. Det är ändå inte skärten på dig. Kan du luta dig bakåt utan att ramla så här? Där, och så lutar man sig bakåt. Åh, vad får jag lite? Åh! Och sen, stora kliver sen. Det är Sverige om snö här. Och sen, ta så, glöm inte. Ta på er varmt om ni ska vara i snön. Japp. Du talar om det här nu då. Okej. Hjälm och snön. Vantar. Och bäst ölesbyxor eller overall. Och bra vinterskor. Gärna så ska man ha en halsduk eller så drar man upp för halsen. Och så ska man ha en där som har knäppet. Ska man ha under hakan. Så expert här hos Linnea Göteborg. Klart slut. Klart slut. Det inte. Åk. Ja, ja. Vad ska du nu då? Det är för backen med bara. Jag är här. Använd stavarna! Kom nu istället. Bryr du inte om den där du? Jag vill inte åka någonting. Ja, ja.
jag ser. Åk ner på backen här nu då. Då är det lugnt nu bara. Så böjer du på knäna. Luta dig inte för mycket framåt. Nej, det bryr sig om det du. Det är bara vatten.